Jag hälsar er välkomna till föreläsning 2 som strukturerad och ordningsam som jag är. Jag har döpt till lecture 01. Anledningen till det är väl att första föreläsningen fick heta 00 då det var en kursintroduktion. Men det är väl inte det viktiga, utan det viktiga är väl egentligen vad vi ska prata lite om i den här föreläsningen. Det ser inte ut att vara speciellt mycket, men jag ska nog hinna med och säga en del i alla fall kring de här olika delarna. Tänkte vi skulle börja lite och prata med om webbservrar överlag. Lite grann, vi var väl inne på det redan lite i första föreläsningen när vi gick igenom Node-plattformen. Större delen av föreläsningen kommer vi prata HTTP, alltså protokollet som vi använder när vi kommunicerar mellan klienten, webbläsaren då och webbservern. Gå in och titta lite på, ni har ju varit inne och tittat lite på det i den tidigare kursen som Johan hade, klientbaserad. Vi ska väl titta lite mer vad det finns för lite olika saker som man egentligen kan låta klienten meddela servern och servern meddela tillbaka till klienten och hur de egentligen kan förstå varandra. Titta också lite på de olika versionerna som finns, eller framförallt komma fram till att HTTP är ett ganska gammalt protokoll och har ju egentligen funnits med från början, och det har inte hänt jättemycket den senaste tiden förrän egentligen nu senaste året, och vad det är för uppdatering som har skett och varför, helt enkelt vad det finns för begränsningar i de tidigare versionerna av HTTP. Min förhoppning är också att vi ska titta lite på hur vi programmerar webbservrar egentligen på Node.js-plattformen då, och vi kommer i den här kursen gå vidare i det här i de kommande föreläsningarna, och vi kommer använda någonting som heter Express.js för att hjälpa oss med att skapa egentligen webbapplikationer och hantera webbservrar på Node-plattformen. Men om vi tittar på webbservrar då, ja, vad är det egentligen? Naturligtvis så är det någon typ av mjukvara som körs på någon typ av server som har egentligen till uppgift att förstå sig på HTTP, alltså protokollet som klienten skickar request och som servern svarar i responses på. HTTP är ju protokollet, oftast så kanske man mer i dagligdags pratar om HTTPS, så att det är mer och mer används i webbapplikationer. Där S står då för secure. Som vi ska se, HTTP har egentligen ingen inbyggd säkerhet på något sätt. De meddelanden som skickas är i ren text som man kan läsa av dem där. Och därför har man då en variant där man lägger på en krypteringsnivå helt enkelt, och kallar det egentligen då för HTTPS, att kommunikationen går över en krypterad, eller sker krypterat för att vi ska slippa att någon egentligen ska kunna lyssna av trafiken emellan server och klient då. Skulle man göra en lista på egentligen en uppgift en webbserver kan ha, så kan den bli betydligt mycket längre än det här, men jag har valt några punkter av det här. Och den främsta och ursprungliga idén kring en webbserver var väl egentligen att på något sätt kunna presentera statiska webbresurser för en klient. Alltså vi gör någon request, vi får ett HTML-dokument tillbaka förmodligen, där det finns kanske länkar till bilder eller style sheets eller vad det då kan vara, som vi kallar för statiska webbresurser. Någonting som webbservern kanske hämtar upp från sitt filsystem som den kör på den maskinen den kör då, och på något sätt skickar tillbaka ut till klienten för att ge klienten. Och där har vi ju då massa länkar som vi kan hoppa vidare och hämta nya resurser. Så oftast när man pratar om statiska resurser så pratar man oftast om, ja, rena HTML-sidor så att säga. Bilder, JavaScript, style sheets och sådana saker som kanske inte förändras för varje request i de flesta fallen. Men det där var väl egentligen den första delen när vi tittar på hur webben växte fram, att den var liksom tänkt från början att egentligen bara presentera statiska resurser, egentligen länka dokument via hyperlänkar till varandra så att man på något sätt kunde publicera dokumentation kring olika saker och ting. Men ganska snart så börjar webbservrarna utvecklas till att
kunna presentera dynamiska sidor, att vi via något typ av serverskriptspråk kunde programmera för att beroende på hur man anropade servern så kunde man få olika saker. Man kunde till exempel kunna kanske koppla upp sig mot en databas där man hade sparat saker. Låta de här serverskripten kommunicera med databasen för att spara saker och då egentligen låta webbservern on the fly så att säga rendera ut webbdata, vilket man då oftast kallas då dynamiska webbresurser på något sätt. I många fall så har det ju alltid handlat om HTML, men ni har ju stött på JSON till exempel som ett format då som vi lätt kan jobba med i klienten. Och sådana här serverskriptspråk har det väl funnits ganska många genom tiderna. Eller CGI-skript brukade man väl kalla det redan från början. De kanske vanligaste man är vana vid och som man kanske ser stöd på om man skulle köpa vad man kallar ett webbhotell, alltså någon slags konto på, hos någon som har en webbserver, är väl kanske språk som PHP och ASP.NET och som är, vi skulle kunna kalla någon typ av serverskriptspråk där man har då de här möjligheterna att koppla upp sig mot databaser, rendera dynamiskt innehåll på något sätt. Naturligtvis så skulle vi också kunna skriva kod som kanske också kontaktar andra typer av servrar. Man kan prata om att man har proxylösningar för att egentligen på sin webbserver hämta in information från flera olika ställen och i slutändan presentera en dynamisk sida som binder samman de här olika sakerna. Så tack vare möjligheten att liksom få in ett programmeringsspråk som webbservern kan tolka och köra och exekvera så har vi ju betydligt fler möjligheter att bygga de typer av applikationer som vi kanske är mer vana vid idag då, så att säga. Det finns som sagt med, det där är väl egentligen de två delarna man tänker på, statiska och dynamiska webbresurser. Jag tog en punkt här, virtual hosting, som en webbserver skulle kunna ha hand om också. Att man på något sätt har flera stycken olika vad man kallar domännamn då. Som är egentligen kopplade på en och samma webbserver och den kan egentligen då sköta ut vilken typ av webbapplikation ska vi gå till. Det där kan man lösa på lite olika sätt, men virtual hosting är oftast någonting som en webbserver har inbyggt i sig och kunna klara av, att man kan skapa lite flera olika virtuella hosts då, så att säga. Som sagt, man skulle kunna göra den här listan lite djupare och det är ibland lite svårt att veta vad går gränsen mellan en webbserver och vad man kallar en proxyserver eller olika typer av andra servrar, men ska man se det rent krasst så är det väl kanske så här man skulle kunna beskriva en webbserver. Ska vi titta på lite olika, alltså det finns ju massor med olika tillverkare av olika webbserver, allt från små obskyra som kanske har 10 användare eller 10 servrar igång på webben till de kanske mer klassiska och de stora. Och jag har väl valt ut några stycken här som kan vara bra liksom att känna till namnen kring. Den kanske allra vanligaste, i alla fall av att, är den som man brukar uttala Apache. Det kommer egentligen från, jag vet inte om det är en skröna eller hur det är, men det kommer från att man kallar den Apache system. Man behövde patcha ihop systemet från början och på så sätt så fick man namnet Apache. Som en del kanske då uttalar Apache eller någonting sånt där. Det där är en server som har funnits med väldigt länge. Det är en open source server och ofta så kan man se det här uttrycket man pratar om LAMP, att man har en LAMP-server. Och där brukar då A1 vara Apache i det där. Man brukar prata om att det är ett Linux-operativ som har en Apache som kör en databas som heter MySQL. Och serverskriptspråket POP, att man har liksom en full stack där med en operativ, webbserver, databas och sånt här serverskriptspråk då brukar man kalla det LAMP. Och den där, eftersom det är open source-varianter allihopa så har det blivit vatt traditionellt sett en väldigt populär stack som har gjort att Apache i mångt och mycket har haft stora marknadsandelar vad det gäller antal
webbserver på webben så att säga. Oftast när man, jag var inne på det här vi kallar webbhotell, att man liksom köper en tjänst av något företag där man kan lägga upp sina webbplatser då. Oftast när man köper en sån här så brukar det finnas stöd för antingen ja, POP då, och då har man väl förmodligen en Apache i botten. I vissa fall så kan man också få stöd för .NET-plattformen. Och där har man en webbserver som man i dagligt tal i alla fall, som jag förstår det, kallar för IIS. Internet Information Service. Tillbaka i tiden, jag är inte så jätteinsatt i det här egentligen, kan väl Mats det här med. Så ja, services bestod av flertalet olika typer av tjänster, så det kanske inte bara var en webbserver utan det fanns andra typer av tjänster, men i dagligt tal så brukar vi liksom kalla det webbservern för Windows-miljön då. Fördelen med den är att den är väldigt knuten just till Windows-operativet, vilket gör att oftast administrationsgränssnitt och så är väldigt tätt sammanknutet till servern, vilket gör att den är oftast mycket omtyckt att administrera, till skillnad från många andra där man försöker ha ett mer plattformsoberoende sätt och kanske mer konfigurationsfiler man får in och peta i och sådana här saker. IIS:en är väl framförallt för .NET-plattformen och köra webbapplikationer som körs på den. En liten uppstickare som har kommit ganska väl de senaste åren är någon som man kallar för Nginx. Som egentligen var något slags försök från början tror jag att göra någon servervariant som skulle klara år 2000-buggen faktiskt. Den skiljer sig lite från de andra som Apache och IIS till exempel. Där man oftast, vi pratade lite om det när vi tittade på Node-plattformen, att klassiska webbservrar gjorde nya trådar för varje request som vi fick in. Va? Så vi hade en trådpool och så kom det ett request som den fick en tråd till. Nginxen har en mer node-liknande sätt att hantera request med. Vi tänker liksom det här asynkrona, eventdrivna sättet att liksom hantera request. Med samma nackdelar och fördelar som vi egentligen pratade om när vi gick igenom Node-plattformen då, att den är gjord för att ta emot väldigt många anrop och kunna hantera dem. Och Nginxen fungerar alldeles utmärkt att köra som en webbserver. Vi kommer nog kanske stöta på den lite i slutet av kursen när vi börjar prata lite hur vi produktionssätter våra applikationer. Där man mer använder den till någonting som man kallar en lastbalanserare eller en reverse proxy. Jag kommer in lite mer på vad det är alldeles strax. Men där man egentligen har den framför Node-applikationen och kan, du kanske har flera stycken Node-applikationer på din server och du kan låta den här Nginxen då hantera anropen och sprida ut dem till den applikationen de vill. Så det är ganska vanligt att man använder den på sin server tillsammans med den Node webbapplikationen man har skrivit. Ska vi ge oss in i Java-världen? Där är jag inte heller så särskilt bevandrad, men det finns i alla fall någonting som heter Apache Tomcat. Som jag vet inte riktigt om man kallar det för en webbserver direkt eller en applikationsserver eller någonting av det. Där man egentligen har en möjlighet att publicera sina Java-applikationer. Men man behöver oftast då ha installera olika typer av komponenter till det här. Någon för någonting som man kallar för servlet, någon som stödjer HTTP och någonting som stödjer någonting som man kallar JSP, som är väl ett typ serverscriptspråk för Java-miljön. Vi kommer ju naturligtvis hantera våra HTTP-anrop och skriva vår webbserver i Node.js, men som jag sa, jag har stavat fel på plattform. Som jag sa så är ju Node.js en plattform. Vi behöver ju inte skriva webbapplikationer på den. Vi kan göra egentligen vad vi vill. Men vi har alla möjligheter att på något sätt skapa en webbserver med hjälp av den här plattformen. Vilket vi alldeles strax ska se. Så det finns lite liksom olika varianter. Och som jag sa, den här listan kan göras jättelång med massa olika. Jag har säkert glömt någon som är populär så här. Men det är
De här är väl kanske de som man bör känna till i alla fall i dagsläget. Och som sagt, vi kommer nog återkomma lite till den här Nginx:en i alla fall och titta lite på den. Jag vill också visa en liten bild här och bara visa att om vi tänker en typ av webbapplikation eller vi bygger, så i många fall och som vi kommer göra, så kommer ju kanske de här webbapplikationerna, vi kommer inte ha något prestandatest eller liksom någonting på det, utan vi förväntar oss att vi klarar oss med en webbserver och att vi kan köra dem utan att den på något sätt brakar ihop. Men tittar man på lite större webbapplikation som har mycket trafik och sådana saker, så är det faktiskt inte bara webbservrar som är inblandade när man tittar på vad ska vi säga, flowet, webbflowet från klient till att klienten får något tillbaka så att säga. Så jag tänkte den här bilden i alla fall skulle visa lite det, för att ni ska få någon typ av bild att det rör sig om lite andra typer av servrar också. Här någonstans har vi en gubbe eller tant som är klienten, webbläsaren så att säga, som skickar sin request på något vis. Det första som vi skulle kunna stanna vid är någonting som man kallar för CDN eller Content Delivery Network, som oftast är en typ av tjänst som du köper där du kan lägga dina statiska filer. Filer som inte uppdateras speciellt ofta, bilder och sådana här saker. Det är egentligen onödigt att de drar sig dels hela vägen in i applikationen, som man vill ha ett snabbt sätt att komma åt den. Som vi vet, request är dyrsamt, va? Så det vill vi på något sätt snabba upp. Sen egentligen ursprungliga tanken är det väl, säga att vi sitter på en applikation. Vi utvecklar den här i Sverige, vi har vår serverhall här i Sverige, men många av våra kunder kanske sitter i Nordamerika eller Asien eller på olika ställen. Köper du ett sånt här Content Delivery Network-tjänst, så är det oftast ett företag som har servrar utspridda på mängder av olika ställen i världen, som egentligen gör att klientanropen som görs går till den närmsta servern, vilket gör att vi kanske slipper då att okej, vi har ett antal bilder som ska laddas ner från en klient som sitter i Asien. Onödigt att de tar hela vägen över till Europa, utan på något sätt så kommer servern närmare klienten i många fall. Och det där finns det en del företag då som har som tjänst, att man köper in en content delivery tjänst och lägger upp sina filer där, och de sköter själva distributionen och hantera då, när man länkar in det där så kommer man kunna avgöra var närmsta servern står. Så i många fall när man gör en web request så kan det vara att man liksom hamnar på en sådan typ av server. Sen oftast när man börjar komma upp lite i skala på en applikation, så inser man att det räcker kanske inte med att ha en dator, en maskin som tar hand om det här, utan man behöver sprida ut sin applikation på flera stycken. Visst, i många fall så har man väl alltid försökt köpa mer processor, mer RAM och sådana här saker, men det är kanske inte alltid den smartaste sättet att skala saker och ting. Utan ibland så kan man ha någonting som man kallar för en lastbalanserare. En typ av maskin, eller flera skulle det kunna vara, som egentligen avgör, här kommer det in request, har på något sätt koll vilken av webbservrarna har mycket att göra och försöker välja någon där man kan då avgöra att den här requesten kommer gå snabbare här. Så man har någon typ av balans för att göra att man får en jämn last på alla request och hamnar på en server som är liksom fräsch och kry. Ibland man brukar använda ordet reverse proxy också som ett ord. Den kan också fungera som en typ av lastbalanserare. Den kan även fungera som att vi kommer in med ett request och den avgör, ja, okej, vi har tre stycken eller fyra stycken olika typer av applikationer, så den här reverse proxyn kan, jaha, ja, men du ska till applikation 1 som gör det här, eller du ska till applikation 2. Så ofta så har man någon typ av maskin som står innan och kan liksom hantera sådana här saker. Man kan ha en server som bara är gjord för statiska filer, som då snabbt, har vi ingen CDN eller vi har vissa statiska filer som vi
inte vill lägga ut på en CDN, så kan vi ha en egen maskin för det, så vi slipper ta hela vägen in i liksom webbapplikationen, ladda in massa ramverk och grejer, vad det nu skulle kunna vara. Utan det här är ju liksom bara en statisk fil, den ska vi bara skicka tillbaka med en gång. Sen kan vi ha då ett antal olika, som man ser i den här bilden. Webbservrar, ibland brukar man kalla det här för en webbfarm. Man försöker då skala upp sin applikation genom att dela upp den på en mängd olika maskiner. Vilket traditionellt kan vara ganska svårt för vissa saker att få det där att fungera på ett bra sätt. Men det är väl en också, Node.js och de typerna av applikationer är väl ganska mycket det här tänket i bakgrunden när man utvecklade det här. Ibland kan man se att man i liksom teori och artiklar kallar det för application server också. Att det är där vår webbapplikation på något sätt sker. I den här kursen så gör vi egentligen ingen större skillnad på det där application server eller webbserver. Förmodligen så har vi någon databashistoria där man alltså har möjlighet att spara data över tid. Vi skriver in någon information och den ska ju sparas någonstans så att den finns färdig. Visst, det skulle du kunna installera en databas, hantera på något sätt på webbservern, men i många fall så väljer man att ha en egen maskin för det där man bara kör databasen. Ni kommer väl när vi kommer upp i det där, ni får en Vagrant-fil där det egentligen är en Ubuntu som körs igång och där det då kommer ligga liksom Node och det kommer även ligga en databasserver igång och rulla på den där. Vi ska ju använda någonting som kallas för MongoDB i den här kursen. En viktig sak när man pratar webbapplikationer är möjligheten att jobba med någonting som heter cache. Säg att vi har en produktsida vi vill visa upp. Det är inte möjligt att den, eller det kan ju vara så att den där produktlistan inte uppdateras på speciellt länge. Och det är ju ganska dumt då att för varje gång egentligen gå ta en snurr via databasen och fråga efter har det kommit någon ny data och rendera ut den. Vilket gör att man på något sätt kan, vad man säger då, casha undan data för en snabbare åtkomst. Och där finns det massor med olika system då som ska hålla de här cache-servrarna som man pratar, hålla dem fräscha och uppdaterade att de hela tiden. Jag såg någon föreläsning från någon som hade pratat om skalning på Reddit, tror jag det var. Och de visade sitt system, hur de hade skalat och sådär, och det visade sig att 99% av alla get-requesten gick till deras cache-servrar istället för att behöva fråga i databasen, utan de hade en sån pass slimmad cache-lösning att det där gick betydligt mycket snabbare. Och det är ju då fördelen med det där är att det är betydligt mycket snabbare att läsa ifrån de här cache-servrarna än att liksom fråga efter information i databasen. Sen kan det ju tänkas också att man pratar mycket idag om någonting som kallas för microservices. Att istället för att bygga en stor webbapplikation som har egentligen allting i sig, så bygger man ut olika funktionalitet och lägger egentligen på flera olika system som man kan efterfråga data. Så det kan tänka sig att viss information kan ta hela vägen. Man kommer till sin webbserver, men i slutändan så skickar man ytterligare från den ett request till en annan server som har ett liknande system bakom sig. Att man försöker splitta upp sin funktionalitet i sin applikation på det här sättet. Så vad jag vill säga med det här är att visst, vi kommer ju ursprungligen att bara jobba kring en webbserver kanske, där vi skriver vår applikation och gör allt i mångt och mycket. Men det kan vara bra att ha den här bilden med sig ändå och förstå att när man börjar driva sajter där man får mycket trafik så kommer det vara flera typer av servrar inblandade och flera olika system. Och i de här artiklarna som man kanske stöter på ibland så hör man begrepp som proxy, lastbalanserare och sådana här saker. Då kan det vara bra att känna till vad det är för olika saker och i vilket sammanhang de används. Men vi ska ju hålla på med Node på något vis och där måste vi ju på något sätt
Varför blir den sån ful då? Ah, ja, skit i det. På något sätt så måste vi skriva vår webbserver där så att vår Node-applikation kommer att kunna hantera HTTP-anrop på något sätt. Och som jag sa, Node är ju en plattform. Det är inte bara att installera Node och så har vi en webbserver som rullar, utan vi måste ju då egentligen koda ihop den. Och det här är ett exempel som jag har tagit rätt upp och ner från Node.js, tror jag. Jag har ändrat från ES6 till ES5 i koden, tror jag. Och egentligen vad den här gör är att vi har ett vad vi kallar en core-modul, alltså någonting som finns direkt i Node.js som heter HTTP. Och den där kan vi helt enkelt använda för att skapa en server. Den tar en callback som egentligen då definierar, ja, vad ska hända när vi börjar få requests. I det här fallet så kommer den skriva ut en HTTP-header och den kommer skriva ut lite text på det här viset. Och vi talar också om att den här ska ligga och lyssna på en, vad man kallar då, en port. Oftast brukar det vara port 80 när man pratar webbservrar. Vilket gör att den här serverapplikationen ligger liksom och kör hela tiden, och så länge det kommer in requests på den här porten så då kommer vi ju hamna här i för sig, men den där listen i alla fall ger möjligheten att det är inte liksom en applikation som vi kör och så stängs den av, utan den ligger och rullar och lyssnar på de här olika delarna. Jag tänkte bara exempel på ett sådant företag, jag antar det var CDN-företag eller webbhotell. Såg jag i chatten här någon fråga. CDN, det var ju synd för det kom jag inte på något. Jag får återkomma, jag har inget direkt i huvudet så. Någon annan som vet? Cloudflare. Är väl ett sånt, det stämmer nog, det känner jag nog igen, ja. Så det kan du kolla upp där. Nu ska jag göra något som jag säkert får ångra. Jag ska köra en utvecklingsmiljö i webbläsaren. Det här heter Cloud9, och om ni frågar alla studenter som har läst det tidigare så ryser de när man säger det. Det har dock blivit mycket bättre, och det är sjukt smidigt att köra på en föreläsning istället för att försöka dra igång någon Vagrant på en Windows-maskin och sådana här saker. Så det här är som ett IDE i webbläsaren, och det här är en webbtjänst, så jag kan gå in och skapa massa workspaces där jag kan välja olika typer av servrar jag vill ha och vad jag nu vill köra och sådana roliga saker. Så det kommer jag försöka använda här under föreläsningen, och ni ser att det är en IDE inbyggt med en terminal och sådana här saker. Risken är att det går till helsike, för eftermiddagar brukar USA vakna och använda den här, så ibland så har det blivit lite segt, men vi håller väl tummarna, va? Här har jag kastat in den här koden som vi såg här, och jag befinner mig i en, nu har jag tre stycken, det kommer lite andra exempel senare, så jag har tre stycken mappar varav en kallas Hello Server, så den ska jag väl ge mig in i här. Som sagt, den enda modulen jag använder här är HTTP, och den är en core-modul, så vi behöver inte köra någon NPN-install eller någonting sånt där, utan den finns. Det som kan se lite speciellt ut här är att när man skapar en webbserver så behöver man skapa den med vad man kallar en port, alltså någon ingång som den ligger och lyssnar på. Man har olika nummer för det där för olika applikationer. Den där porten läser jag av ifrån Cloud9s server här, så det är därför jag använder det här process.environment.port. Och likadant IP-nummer är sättet jag får göra det. Så det kanske ser lite annorlunda ut än i andra exempel. Och som sagt, det här är bara en JavaScript-fil. Och det är egentligen inga konstigheter med det där. Jag drar igång den och vi ser att den skriver ut att ja, men du har någon slags server här som rullar här någonstans. Port 8080 verkar det jag ju få. Och jag får en liten länk
vilket gör att jag kan besöka den. Och här är jag ju min klient, så jag gör ju helt enkelt en request till det här, och Hello World skrivs ut som text i det här fallet. Så det där är ju liksom en enkel server, och börjar man nu fundera lite, jaha, och då skulle man ju vilja ha massa olika URL:er och hämta olika filer och sådana här saker på det. Och det har ni ju tittat förmodligen lite i laborationsuppgifterna, läsa från filsystem och sådana här saker, hämta upp HTML-grejer. Så inser man ju att ska vi hålla på så här och ha en sajt som har mängder med olika URL:er som ska leda till olika saker och göra saker, så blir det kanske lite krångligt. I det här fallet så svarar den ju bara på rot-URL:en så att säga och ger mig. Och det är väl därför vi egentligen ska se att vi inte ska använda den här modulen riktigt när vi skriver HTTP-server, utan vi ska använda det här som kallas ExpressJS då, som vi kommer in på lite senare. Men jag ville visa en sak till. Jag kommenterar bort den där raden. Och vad den gör är ju att när det kommer in en klient, så visst så skriver vi ut det. Sen så kastar jag ett typ av fel som inte är hanterat på något sätt. Vilket ibland kan bli lätt när man programmerar lite. Att man någonstans kastar ett fel som är ohanterat och på något sätt åker dit. Frågan är ju vad som kommer hända med en Node.js-applikation. Först så kommer det inte hända någonting, för när jag gör en förändring i min kod så måste jag starta om servern. För ni ser att den står här och kör nu. Den ligger ju och lyssnar på den här porten, så applikationen är ju igång egentligen. Så jag stänger av den, Ctrl-C, och kör igång den igen med den nya koden. Än så länge går det ju jättebra, och jag kör den där. Gick ju också fint, ser ju kanon ut. Sen kommer nästa person och går in på den här, och någonting har hänt, va? Det där är ju inte så bra när vi får sådana här saker. Vi ser att vi har fått ett meddelande och applikationen har slutat köra. Och det där blir ju lite jobbigt när man har en webbapplikation, va? Vi har något fel som råkar göra. Och hanterar vi inte det så dör hela servern och ingen kommer komma in i det. Det där finns det ju massa, naturligtvis ska man väl hantera sina fel på något sätt och kanske logga dem eller göra någonting sånt där. Det gjorde jag inte i det här fallet, men ibland så kan det ju gälla att ha lite koll på det där. Det finns, som vi ska se när vi går över i produktionsmiljö, det finns lite olika sätt eller applikationer som kan ligga och lyssna på om processen skulle dö, så startar den om den automatiskt och sådana saker som man kan ha som liten säkerhet kring. Det finns någon som heter Forever och en som heter PM2 som vi nog kommer titta lite på, som kan hjälpa en att starta igång olika applikationer och övervaka dem och sådana saker. Men någonting som kan vara vettigt när man liksom börjar koda med det här, det är lätt att man gör något fel som kastas ett error och det hanterar man inte på något vis. Och då stannar ju servern. Applikationen dör och den lyssnar inte längre på den här porten och är ingen webbserver längre. Så det kan vara vettigt att fundera lite. Och det där är ju typiskt Node.js egentligen. För vi kommer ihåg, vi har bara en main-tråd där allting körs. Händer det någonting på den, att den processen kraschar, så kraschar alltihopa. Men som sagt, det finns lite sätt att hantera det, men det kan vara bra att känna till det. Vi går vidare till nästa del som jag har kallat HTTP. Vi ska prata lite om det här protokollet. Vad är det här för bild? Någon som ser förresten? Swates säger någon. Artikelaccelerator säger någon. Precis vad det är, va? Det är CERN, ett forskningscentrum någonstans där i Frankrike, Swates hållet. Den sträcker sig väl lite över båda länderna. Anledningen till att jag visar den här bilden är den här gubben. Tim Berners-Lee, som ni förhoppningsvis känner till. Som är egentligen, vi kan väl kalla han skaparen av webben. Han började
jobbade här först egentligen som utvecklare eller konsult. Jobbade med distribuerade system och realtid och hej och hå. Som programmerare helt enkelt. Efter några år så fick han en, ja, CERN är ju egentligen, det är ju ett ställe där världens forskare samlas, framförallt inom fysik då, och bedriver sin forskning där. Och han fick väl egentligen också en liten forskartjänst där, men mer inom sättet man hanterar information, dokumentationssystem. Som ni förstår, ett stort forskningssätt, väldigt mycket dokumentation, väldigt mycket forskning som ska publiceras på något sätt. Och han började jobba egentligen, han var lite intresserad av att hitta olika system för att kunna hantera de här olika sakerna. Jag tror han tidigt utvecklade ett system som hette Enquire, som var egentligen ett dokumentationssystem i början. Men vad han tog mycket fasta på, det har funnits tidigare forskare, det finns en som heter Ted Nelson till exempel, som myntade ut uttrycket hyperlänkar eller hypermedia, och det där var ganska intressant tyckte Tim Berners-Lee, och började liksom skriva ihop lite funderingar kring det där, som egentligen slutade med en artikel som heter Information Management a Proposal, som egentligen är grunddokumentet till hur han tänkte sig webben överhuvudtaget, eller egentligen dokumentationssystemet som sen blev webben, ska vi väl säga. Han lyckades väl, även om hans chef då, som man ser här, skrev på den här att det var vagt men intressant det här tänket. Lyckades han väl ändå få lite pengar och började jobba ihop det här. Och egentligen det vi ska ta fasta på, som kom utifrån Tim Berners-Lees första tankar eller liksom första versioner, är han kallade ju applikationen för www, det som vi idag då känner som webben. Han använde sig av vad vi kallar URI, eller vi kanske mer, URI är egentligen en grupp med olika typer av identifierare. Där URL kanske är den vi känner främst, va, som vi använder URLer på att något sätt hitta olika resurser eller adressera olika resurser. HTML, för att på något sätt presentera det, det kan ni allting om. Och så det tredje benet i det här, HTTP då, som ett slags protokoll för att kunna hantera det här dokumentsystemet. Man skulle kunna lägga dokumenter på servrar och kunna läsa ut det med olika typer av klienter. Här ser vi världens första webbserver som kallades CERN, HTTPD. Jag skulle tro att det där D står för daemon, vilket är ett vanligt ord när man jobbade med Unix-miljöer. Jag tror den första webbservern, den körde på en Next, hette väl de datorerna, eller Next Step kanske till och med. Det kan man googla på, de har lite historia tillsammans med Apple, det företaget. Här ser man att det står en lapp här att stäng inte av den här maskinen, för då dör webben, kan man väl säga. Det var liksom den webbservern man hade, så den fick man inte stänga av. Och här satt han egentligen och programmerade ihop det här då. Det här var hur han tänkte sig webben. Vi kallar det en statisk sida med hyperlänkar, va. Det var så här han utformade HTTP för att kunna klara den här typen av applikationer. Det här är väl egentligen den första sidan från CERN då, och den är ju ganska klassisk. Det är liksom hyperlänkar. Det är dokument som är länkade ihop på något sätt. Här kan man fördjupa sig väldigt mycket. Jag har ändå försökt hålla mig ganska kort kring historien. Jag skulle kunna flumma ut lite mer i det. Vill man nörda ner sig och tycka att det här är intressant med historien om hur webben kom till, så kan jag rekommendera boken We Wing the Web. Där egentligen Tim Berners-Lee berättar om hela resan han gjorde kring det här. Men det jag vill att vi ska ha med oss i alla fall nu när vi går över till HTTP är att den typen av applikationer, alltså dokument som skulle kunna länka till varandra, det är det som själva tanken och HTTP från början är att stödja. Vilket vi kommer se då, att jämför vi med dagens mer moderna webbapplikationer, så har vi ju egentligen helt andra krav på saker och ting, vilket gör att HTTP kan ha lite brister i sig, eller ålderdomligt sett uppbyggt så att säga. Här kommer en god bild som Jakob säkert gillar lite, även om det inte är
den fullskaliga modellen. Men alltså, på den här tiden så fanns det ju internet fanns. Grejen internet fanns. Och egentligen byggde på vad man kallar en protokollsvit som kallas för TCP/IP. Ni känner säkert igen IP-adress som ett begrepp som kommer då höra till IP-protokollet. TCP har ni säkert i något sammanhang stött på. Och egentligen hur internet var uppbyggt egentligen, det var egentligen, här ser vi någon slags lagmodell som jag brukar kalla för TCP/IP-modellen. Det finns andra modeller med flera olika lager, men de struntar vi. Tanken är att man bygger internet på en mängd olika protokoller som man egentligen lägger på olika nivåer. De har olika typer av ansvar i en nätverkskommunikation. Man har en nedre del som vi kallar för nätverk, där jag har skrivit några ISDN och ADSL. Tråkig del, så den skiter vi helt i. Det är liksom hur sladdar och teknik fungerar och elektriska strömmar och sånt där. Det lämnar vi åt andra. De fungerar ju på ett sätt, och ovanför det lagret så har man ett lager som man kallar för internetlagret, där man egentligen har protokoll och saker och ting då som talar om hur vi ska kunna adressera olika resurser i ett internet eller olika typer av server eller vad det kan vara. Vanligtvis så använder man version 4 av IP-protokollet tills man då kom på att IP-adresser behöver alla enheter, och till slut så tog de slut. Och eller ja, det gjorde de väl inte, men de började ta slut och man var tvungen att ta fram en ny version av det där som man håller väl på att implementera fortfarande. Där kan man skriva ett exjobb om man vill, va? Det är många som har skrivit exjobb om det där. Skit i det. Internetlaget, som sagt, hanterar adressering och sådana saker. Nästa lager så kallar man för transport. Okej, vi har gjort någon slags connection. Nu behöver vi, eller vi har kan hitta olika maskiner i internet på något sätt, så behöver vi kontakta dem, få en överföring av data på något vis. Och då pratar man om protokoll som kallas TCP och UDP. TCP kommer vi kanske komma in lite mer på. Transmission Control Protocol tror jag det står för. Till exempel, jag sa att en port, man använder portar, man öppnar webbservern på port 80 eller vad det kan vara. Det är TCP som sköter det där, man har en TCP-port som man säger, som man gör en uppkoppling till. Så de här lagren liksom fanns som kunde hantera hur man skickade data, hur man kopplar upp sig mot olika saker. Och egentligen ovanför det här så har man ett lager som heter applikationslagret, där då Tim Berners-Lee petade ner HTTP som ett protokoll där man kan då egentligen använda webben på. Så precis som att webben är, kan vi se egentligen som en applikation som körs på internet, så är HTTP ett applikationsprotokoll som körs på de undre lagen. Och det kan ju finnas mängder av sådana här olika applikationsprotokoll till mailservrar, till DNS, till olika spel eller vad det nu kan vara som då egentligen använder den underliggande tekniken. Så mångt och mycket, HTTP är liksom utvecklat med den här TCP/IP-stracken i grunden, vilket gör att vi ibland kanske kommer prata i alla fall om TCP i den här kursen och komma in på det, och då vet man att det är något slags protokoll som ligger där under. Som sagt, vad vi också återigen får ha med oss, alltså det här var när Tim Berners-Lee skapade det här HTTP, så var det så här man tänkte sig att webben skulle fungera. Man hade inga större krav. Request, response, hämta dokument helt enkelt. Vilket gör att den här client-server-arkitekturen är ganska smidig för det här. Vi gör request, vi får ett response. Vi gör ett request, servern tar emot det, hämtar sidan, skickar tillbaka det och sen glömmer bort egentligen vad som har hänt. Så man brukar kalla att HTTP är stateless. Man har ingen vad man kallar en session. Skickar du ett request till servern så kommer
servern att behandla det, skicka tillbaka det den ska. Sen så glöms den kommunikationen av. Så nästa gång man skickar en request så kommer servern inte ha en aning om vad som har hänt tidigare eller någonting sånt där. Det brukar man kallas för stateless då, och det funkar alldeles utmärkt i en miljö där du har dokumentation, liksom dokument som du efterfrågar, klicka på länkar. Det gör att vi kan hålla webbservern ganska slimmad. Den tar emot requesten, skickar tillbaka responsen, stänger ner tråden och kan på så sätt göra sig tillgänglig för nya request. Andra typer av applikationer kanske gör en förfrågan, öppnar upp en connection och håller den öppen under en längre tid. För man har en typ av kommunikation som sker under längre tid. Vilket tar lite mer minne på servern och gör att vi inte kan hantera lika många klienter eller users då. Men som sagt, det var bara dokument man behövde, så den här modellen fungerar väldigt bra och därför som man bygger på den här request response modellen i HTTP. En annan sak som vi kan tänka på den här tiden så fanns det inga elaka människor. Man hade inte tanke på att man skulle hacka webbapplikationer eller någonting. Tim Berners-Lee byggde ju det här som ett dokumentsystem som man trodde att bara skulle användas på CERN. Även om man började väl ganska snart upptäcka att universitet och sådana saker tog hand om det. Så någon säkerhet överhuvudtaget finns egentligen inte inbyggt i det här. Och det är därför jag pratade i början om det här HTTPS. Att man har fått liksom lägga på lager på HTTP som hanterar säkerheten. Men det är ju någonting som i dagsläget är ganska viktigt när vi bygger webbapplikationer. Att tänka på säkerhet. Vilket ibland HTTP-protokollet kan sätta lite fälleben för oss. Vad det gäller det. Säkerhet kommer vi gå in på i kommande föreläsningar lite mer. Även om vi kommer snudda lite på det här. Bara lite snabbt. Vi ska ta en paus alldeles strax. Det finns ju lite fler olika versioner då. Den här första 09, den har väl knappt alla använts. Det var väl bara inom CERN knappt man använde den. Tim Berners-Lee släppte den då 91. 96 kom version 1.0 och året efter 1.1. Och det är faktiskt den versionen vi använder i mångt och mycket idag. Och ni ser 97. Det är ett tag sedan med webbapplikationstidsrymds. Mätt. Så det har ju hänt väldigt mycket. Vi har fått nya krav på hur applikationer och så ska göra. Ni har ju testat lite med WebSockets. Det är ju liksom en teknik som där man behöver något, men den stöds ju egentligen inte av HTTP på något sätt. Men vad som är lite spännande här nu är att i år faktiskt så släppte de en proposal specifikation till det som vi kallar HTTP2, så det tänkte jag vi skulle försöka komma in på lite, men jag tror att vi tar en 10 minuter bensträckare så fortsätter vi sen. Välkomna tillbaka. Vi firar det med den här. Bam. I tidigare kurser så har ni ju pratat, jag tänkte att jag ska gå igenom lite HTTP-protokollet lite snabbt. De här sakerna känner ni till viss del tid till. Vi ska titta på några så kallade HTTP-headers, alltså saker och ting som klienten och servern kan kommunicera till varandra helt enkelt. Man pratar om HTTP-methods eller metoder, ibland kallar man dem för verbs också, alltså olika... Vad ska vi kalla det? Actions eller händelser som man vill klienten skicka till servern och tala om egentligen vad som ska göras. Och get och post känner ni ju till. Hoppas jag i alla fall. Get för att på något sätt hämta någonting från webbservern. Alltså man ber webbservern om någon typ av resurs. En sida, ett sökresultat eller vad det nu kan vara. Man brukar kalla det för en safe method. Vilket innebär att den påverkar inte resursen, den gör ingen förändring i någonting utan den egentligen bara hämtar. Ibland så pratar man om någonting som man kallar för idempotent, som är ett uttryck egentligen som talar om att om du skickar samma förfrågan en gång till så bör du få samma resurs tillbaka.
Tänk er, internet är egentligen ett osäkert nätverk där vi inte kan vara säkra på att förfrågor kommer tillbaka. Och ibland så brukar man då märka upp de här metoderna, vilka som faktiskt man kan skicka flera gånger utan att egentligen någon resurs ska förändras på något vis. Kanske inte jätteviktigt att känna till. Det kan bli lite, man pratar lite mer om det när man börjar tänka på hur man utformar vad man kallar webb-API:er och sånt där. Men jag tog med den i alla fall i den här listan. Post. Oftast brukar man tala att den ska skapa någon typ av data. Det där kan man ibland se lite olika tolkningar på och specifikationen är inte helt klar. Ibland så brukar man säga att post används för uppdatering av data. Men vi tänker väl mycket liksom att vi postar in någon data till webbapplikationen som på något sätt gör någonting. Och i många fall när vi jobbar med HTML och formulär då, som är sättet vi skickar datan till servern, så har man egentligen bara stöd för get och post i sådana här formulär. Så antingen, eller ja, via HTML ska jag väl säga. Så antingen så brukar man använda get så att säga, eller så post när man vill antingen då skapa eller förändra någonting. De andra två här som put, patch och delete brukar inte vara stöd i det där. Men när man börjar jobba på skriva single page application och jobba med Ajax så har man ju möjlighet att ange dem också. Vilket gör att när man kommunicerar kanske mot vissa tjänster så kräver de att man använder till exempel put då, som ett sätt att tala om att jag vill uppdatera den här resursen med den datan jag skickar med. Post är ju vad man då kallar unsafe naturligtvis, för den gör någon slags förändring, vilket put också gör. Det finns en variant som egentligen inte riktigt ingår i specifikationen, men som man börjar se lite mer. Put, så brukar man säga att resursen du skickar med, säg att du har en user, något objekt eller liksom en instans av user som du vill förändra i någon typ av lagring eller vad det kan vara. Put, så skickar du med hela representationen av user, alla egenskaper som usern har och vad det nu kan vara. Men i patch så brukar man kalla det för en partiell uppdatering, att det räcker kanske bara med att skicka med namn, för det är det enda jag ska uppdatera. Så man brukar göra den skillnaden på dem, att put så skickar du med hela resursen och patch en del av den eller på något speciellt sätt. Put kan också ibland sägas användas för att skapa en resurs. Så skickar du en resurs så kanske den resursen inte finns med put, så kommer den skapas istället för att uppdateras. Och det där kan vara lite lurigt ibland då, skillnaden mellan post och put, även om man läser specifikationen. Sen har man delete naturligtvis för att ta bort en resurs. Head används för oftast om man bara vill göra någon slags koll mot webbservern. Man är bara intresserad av headen egentligen. Ja, men hur svarar du om jag skickar så här, för att kanske undersöka lite olika saker. Att servern svarar överhuvudtaget eller någonting sånt där. Options har ni säkert sett någon gång när ni får såna här. När man jobbar med course till exempel, vi gör anrop från vår klient till andra servrar. Då skickas oftast en option-fråga först och se om det finns stöd för det här course-sättet som gör att klienter kan anropa tredjepartsservrar och sånt. Så någon gång när ni har suttit och jobbat med Ajax har ni säkert sett att det har skickats en option-header också. Men vi ska inte fördjupa oss så mycket i det. Som sagt, i den här kursen är väl kanske de viktigaste get post. Vi kanske kommer in lite på put och delete också när vi pratar andra saker senare. Vi skickar någon HTTP-metod och vi får någon typ av statuskod tillbaka. Va? Det här känner ni också igen. Vi har 5 stycken olika grupper egentligen på. Vi får någon sån här 3-siffrig kod som talar om, servern talar om hur förfrågan har gått egentligen. Vi har de som börjar på 100 som är någon typ av information. Till exempel WebSockets, när man gör en anslutning till det så kan man få en 101 tillbaka att vi ska byta protokoll och gå över till WebSockets-protokollet. Har jag för mig ligger på 101 där, switching protocols. 200 kommer de här statusmeddelanden det, så har det gått bra på något eller annat sätt. 200 okej är den vanligaste. Man kan få en 201 att det gick bra och spara den här
resursen eller posten som vi skickar in till webbservern. Eller en 204 att ja, det gick bra, jag skickar inget mer tillbaka än så. Så det finns lite olika sådana på 200-spannet också. 300 handlar om redirection. Man kanske i sin applikation, man gör en förfrågan, man registrerar en användare säger vi. Och vi vill i applikationen tala om att ja, men den gick bra och nu ska du gå till en annan URL. Då kan man använda någon 300-variant och skicka med då en header som heter location för att tala om för klienten vart man ska göra nästa request. Sånt där märker vi oftast inte som användare, utan det där kollar ju webbläsaren av åt oss då och gör den här nya requesten. Så det handlar helt enkelt om att tala om att men den här resursen låg kanske på den här URL:en förut, men nu ligger den på en annan och då har man någon typ av redirection och då kommer det här statusmeddelandet att börja på 300 på något vis. 400, då är det klienten som sabbar till det. Något bad request, misslyckas logga in eller någonting sånt där och man får olika felmeddelanden tillbaka. Och 500, så har vi ju någonting som har gått knas på servern. Man får ingen kontakt med databasen, men jag har gjort någon bugg i vår kod som gör att saker och ting inte går som det ska. Och sådana här kan man ju plugga om man vill. Eller så kan man komma ihåg ungefär de olika grupperna, va? Så att vi vet när vi pratar 200 är det okej. 400, oj då är det klienten som gör något fel och sådana saker. När vi börjar vara på serversidan så kan det ju vara ganska bra att veta när vi bygger en webbapplikation vad vi bör skicka tillbaka i olika sammanhang. Men det där som sagt tror jag ni har varit inne lite på tidigare. Tittar vi på det här som skickas då mellan klient och server så är det ju egentligen ren text på något vis. Man kallar det för en HTTP-header där man egentligen då i det här fallet klienten kan definiera olika saker. Vi ser egentligen det här första då. Vi vill ha någon typ av get på, vi ser ett slash, det betyder ja, ge mig rotkatalogen i den här applikationen på något vis och använda protokollet HTTP 1.1 på det här viset. Det där brukar vara den vanligaste. Sen ser vi att det finns massa key-value-par här va, då, som vi egentligen kallar för olika typer av header som egentligen klienten talar om för servern vad man vill göra, på vilket format kommer den här förfrågan, olika typer av saker som egentligen ger servern någon typ av ytterligare information om den här requesten och hur man ska behandla det. Servern skickar tillbaka. Där ser vi den första. Det verkar ju ha gått bra här för det var en 200 okej. 200-serien var ju successful. Och servern använder också ett antal olika sådana här key values, då, olika headers för att egentligen i det här fallet då är det ju förmodligen någon webbläsare av något slag som kan tolka det där och utifrån det presentera eller ta hand om data och tolka egentligen den datan som följer med. Till exempel lite sånt där, hade det varit en HTML-sida så hade ju den fyllts på som data under det här då och det där är ju mer liksom ett som beskriver meddelandet. Och så här håller du ju på, det här är ju bara ett exempel av, det finns massor med olika sådana här headers så vi ska väl gå in på några tänkte jag. Varje request så ska det skickas med igen, varje response får vi tillbaka och det är ju egentligen som sagt så som klient och server pratar med varandra. En fråga som man kanske tänker på då är ju om man kan skapa egna sådana här headers och använda. Fine, det går absolut. Så länge server och klient kan förstå varandra så går det. Det har till och med funnits oftast när man ser någon header som börjar på ett stort X sådär. Så har det i alla fall tidigare definierat att det här är en typ av custom header. Alltså någonting som inte riktigt ingår i specifikationen utan något hit på som man har själv för att lösa någon speciell uppgift. Nu rekommenderar man inte att använda det där för att köra det. För det finns en del header som har gått in i specifikationen som har X. För de blev liksom så. Någon hade ju insett att det var någonting som saknades. Man skapade någon typ av header som började på X. Och den insåg man ju var ju så pass smart så den vill man
plocka in i specifikationen, och då kunde man ju inte bara plocka bort exet helt plötsligt i namnet, för då skulle ju saker och ting gå sönder, va. Så nu brukar man rekommendera att man på något sätt hittar något vettigt namn som passar till det där. Men vanligtvis så har man ju en specifikation där man går på, där det finns fördefinierade olika sådana här headers som gör olika saker. Och jag tänkte väl gå igenom några i alla fall. Måste man göra så? Det finns ju lite olika saker man skulle vilja meddela varandra. Till exempel, på vilket format ska data skickas på något vis? Vad är det för typ av data? Naturligtvis, det är ju text i alla fall, men är det någon typ av... Ja, vilket språk förväntar man sig på? Vilken typ av... är det en skriptfil? Är det en HTML-fil? Är det en bild eller vad det nu kan vara? Bild är väl i och för sig inte text då. Men hur som helst, där finns det lite olika headers där man kan tala om de här olika sakerna. Och tittar vi från klienten till servern så finns det någonting som heter accept. Som egentligen talar om att... Ja, men klienten talar om att jag vill ha den här förfrågan i ett speciell typ. I det här fallet så har man någonting som kallas text/HTML som talar om, nej, men jag förväntar mig det här svaret att det är någon typ av HTML-dokument, en .html-historia. Det där finns det massor med olika vad man kallar MIME-typer för att beskriva olika typer av data. De vi kommer jobba med är väl kanske framförallt text/HTML då, som är en MIME-typ för HTML dokument, eller application JSON som då talar om att ja, men det här är liksom ett JSON data som kommer, vilket gör då att skicka klienten det till servern så kan servern på något sätt behandla det på det sättet. Så ser vi att man kan dra till med lite olika alternativ. Okej, har du inte text/HTML som är standarden för HTML, så kan du ju se om du kan skicka i alla fall application/XHTML plus XML som är en MIME-typ för XHTML som fanns någon gång i tiden. Eller ja, det finns väl fortfarande, men MIME-typen för det. Och så vidare, bygga på. Okej, har du inte det får du väl skicka det som XML då, som i slutändan är. Och så kan man sätta, de här är väl mer bara av historiska skäl, men det är lite viktning hur man vill ha. Jag skulle tro att de flesta servrar struntar i det där. Character kan vi också tala om, men jag tänkte stanna lite vid den som heter accept encoding där. För det är ju så trots allt att mycket av de här resurserna är något typ av textformat vi skickar, och det kan ju vara lite onödigt kanske att skicka dem som råtext. Man kan faktiskt komprimera dem och skicka dem till klienten, och klienten komprimerar upp dem för att på så sätt spara bandbredd. Och tittar ni i de flesta browsers idag så skickar den med en header som heter accept encoding och talar om, ja, men jag förstår de här olika formaten. GZIP, deflate, STCH, som jag knappt vet vad det är. GZIP är väl det som används absolut mest och ger då en indikation till servern att ja, men har du stöd för ZIP, zippning eller kompression av de här, så gör det och skickar de det så att filstorleken hålls ner, och så kan klienten ta upp dem då. Och det kan man ju egentligen se här när servern svarar att det kommer någonting som säger content encoding och talar om att den här resursen är gzippad så att klienten får ta hand om den på det viset. Och det där kan väl vara någonting att komma ihåg sen när vi börjar skriva webbapplikationer, att det är ganska vettigt att ha stöd för det där, för det gör ganska mycket i slutändan. I alla fall så länge det är statiska filer som eller ja, filer som ligger någonstans större än 1-2 k. Mindre än så brukar de här komprimeringsalgoritmerna ibland komprimera dem så de blir större. Så det är ingen större idé. Men när man börjar få lite storlek så kommer det göra ganska mycket. Man får ner det ganska många procent. Så det där kan ju vara någonting att hålla koll på när man börjar undersöka sina sajter. Att man faktiskt har stöd för de där grejerna.
Servern skickar också tillbaka någonting som heter content type. Som egentligen då talar om vad det här är för typ av resurs som kommer. I det här fallet så verkar det vara text JavaScript. Att det är någon form av JavaScript som kommer så att klienten kan hantera det ut efter det då. Så som sagt, här ser man ju att ja, det finns ett antal olika header och som webbutvecklare kan det vara ganska bra att hålla koll på dem, framförallt när vi börjar jobba på servrar. I de flesta fallen när man installerar till exempel en Apache så finns det här för inställt att alla requests som är större eller response som är större än det här gzippas och sköter det automatiskt. Men det är kanske inte säkert att det gör det i Node. Vi får väl se. Så det kan vara bra att känna till. Den där. Man kan också på något sätt kanske identifiera sig både som klient och server. Det finns en HTTP-header som heter User Agent som ni säkert känner till. Ingenting att lita på, men den oftast webbläsare skickar ju en lång harang för att tala om vad den är för typ. Det är ju inget som man på servern ska liksom kolla efter och göra utifrån, för den är ju väldigt enkel att förfalska då. Men man kan i andra sammanhang också, till exempel om man skriver webbspindlar eller webbskrapor eller någonting där man skriver en klient som gör en förfrågan mot en viss resurs, tala om på något sätt att ja, vem man är, kanske med sin e-postadress eller vad det nu kan vara. Tittar man i logga på webbserver så kommer man säkert hitta Google-botten som har varit inne och indexerat och kan på så sätt ja, filtrera ut det ur loggar och statistik och sådana saker. Va? Så den där user agent, den är ju inte bara till för att webbläsarna ska fylla på långa fula haranger, utan man kan ju även när man börjar jobba på andra sätt använda den själv när man styr sina HTTP-meddelanden. Authorization kommer vi väl gå in på lite senare i kursen, men jag bara nämner den som en header som kan vara bra att känna till. Det finns visst inbyggd, vad ska vi säga, inloggning i HTTP som man skulle kunna använda. Vi kommer väl inte göra det i den här kursen. Dock så om man börjar kommunicera med andra typer av tjänster eller API-er ibland så kanske man brukar ha någonting som kallas för en API-nyckel för att ens förfrågningar på något sätt ska godkännas. Så ibland så kräver API-erna att man stoppar den API-nyckeln i headen authorization för att requesten ska gå igenom då. Så den kan vara bra att känna till lite. Det är ett olyckligt namn, men det kommer vi in lite senare på i kursen. Servern kan ju naturligtvis också identifiera sig. Man kan tala om vilken typ av server man är. Man är en Apache eller en Nginx eller vad det nu kan vara. Det är ju samma sak som user agent där. Det är inget man ska lita på, och de flesta brukar rekommendera att man faktiskt i sina inställningar brukar ändra det där. Och om man kör en Apache så kan man tala om att man är en IIS, för det finns alltid några tråkiga människor som sitter och kör massa skript eller vad det nu kan vara som letar efter den här servergrejen och försöker då göra attacker. Det brukar vara någonting man säger när man ska säkra upp sin server, att ändra den där servern så du inte talar om vad du är för server. Nu är det ju naturligtvis, har man kunskap om det där så vet man att det är ingenting man litar på där, men om ni börjar kolla på trafik och ser att det står så, det är absolut ingenting att lita på den där servertaggen, att den verkligen är en sån typ av server. Även om de flesta kanske inte, eller har glömt att ändra den eller något sånt där. Men det man kan fundera lite över också i HTTP. Okej, vi har massa headers som skickar fram och tillbaka. Men jag sa ju att HTTP var ett stateless protokoll. Men hur, alltså på något sätt att vi skickar en förfrågan. Webbservern gör någonting och sen glömmer den bort och ja, skickar tillbaka responsen och sen glömmer den. Så att den på något vis inte kan hålla reda på vad som har hänt tidigare i kommunikationen. En vanlig kommunikation i en webbapplikation, då gör man ju massor med olika requests. Tänk att ni sitter och handlar på en webbshop eller någonting. Ni fyller i korg och ni klickar runt. Mellan varje request så kommer ju
webbservern verkar ju ändå komma ihåg på något vis vad ni har fyllt er korg med och rendera ut rätt saker och sådär. Och hur kan man då lösa det? Alltså jag sa ju att det var stateless, request response, ingenting mer. Det där måste man ju ha ett sätt. Och återigen, Tim Berners-Lee, han hade ju inga tankar på sådana här saker. Det var ju bara dokument som skulle ut och i den ursprungliga specifikationen så finns det liksom inget som tar hand om det där. Så på något sätt så behöver man hantera vad man kallar någon typ av session på servern eller en session överhuvudtaget mellan klient och server. Så att man på något sätt kan associera en följd av request och kanske se att det här faktiskt är i ett flöde från en och samma klient på något sätt. Och det där finns ju naturligtvis lite olika sätt att göra det där. Man skulle vid varje request kunna skicka med någonting som man kallar query string, är väl ett vanligt ord för det. Att man i URL:en bygger på, jag vet inte om ni känner igen det här, men man bygger på med ett frågetecken, man har ett value eller en key som man ger ett value som sen egentligen servern kan bara gå in och titta på den här strängen och avgöra olika saker. Att klienten på något sätt skickar sina uppgifter utifrån det här. Det där är inte något speciellt smidigt sätt, men det skulle i vissa fall säkert kunna funka för att på något sätt behålla någon state mellan klient och server. Vanligast är väl att man kanske jobbar med cookies, som jag utgår från att alla vet vad det är. Och hur liksom den här lilla textfilen man kan spara på klienten, den kan ju servern se till att den innehåller information man behöver för att behålla staten, och att i varje request så skickas den med då. När man i många fall när man jobbar med vad man kallar session på en server så sparar man. Man vill kanske inte att all data som rör varje request ska skickas ut till klienten, utan man låter klienten identifiera sig med någon typ av nyckel eller vad vi ska kalla det, och sen har servern kan slå upp och ha sessionen sparad på sig så att säga. Vilket man skulle kunna också göra på flera olika sätt. Man skulle kunna skicka något ID med något krångligt sådär som servern enkelt kan slå upp och sådär. Återigen inte speciellt smart, va, men det vanligaste är väl kanske att ha någon typ av session cookie som är på något sätt, antingen om den är krypterad med all information i sig eller om den bara är någon typ av hash som skickas vidare, vilket kanske är en vanlig lösning på det där. Så att egentligen klienten i sin cookie skickar någon typ av sträng hela tiden som servern kan läsa av och utifrån det då läsa upp den här sessionen som man befinner sig i. Det där är ju naturligtvis lite lurigt, för lyckas någon komma över din sessionscookie så kan man ju då låta servern tro att man är en och samma person. Så det där får man ju vara ganska noga med, och det är ju därför vi har saker som HTTPS, att vi kör sådana här saker över HTTPS. Och vi ska titta på när vi går in lite på säkerheten olika attacker som görs för att egentligen försöka komma åt folks sessionscookies och sen göra attacker med hjälp av den. Men ni ser, det är liksom en liten workaround runt själva protokollet för att kunna hantera en mer sån här session och komma förbi det här med det här stateless. Jag har också nämnt någonting. Det finns någonting som heter JSON Web Token som kan användas som är en liten, en token, alltså en sträng som man skickar med i headen som på något sätt beskriver olika saker. Jag tror inte jag går in på den riktigt nu. Jag tänkte jag länkar ett dokument till föreläsningen kring den här, för jag tror inte jag hinner riktigt gå igenom den. Kan ni kolla upp lite vad det är? Men tittar man på det här är också någonting som vi då kan använda i headen och som vi hittar i headen. Servern sätter en cookie på klienten. Här ser det ut att vara någon slags PHP-session, att PHP har någon mekanism för att behålla en session. Och tittar man ibland, till exempel om ni loggar in på Coursepress, skulle jag tro att man hittar någon cookie som ser ut något sånt här liknande då, som har en
en sån, och i första inloggningsfasen eller så, så kommer det förmodligen något HTTP-anrop där servern har med headen set cookie. Så. Och klienten har en header som heter cookie där man skickar med den i de olika requesten. Så det är ju då en header i HTTP som också då använder sig av cookie. Sen hur det sparas på klient och sådär, det vet ni sedan tidigare. Och har jobbat med. Någonting som vi nog inte har pratat om tidigare. Jag pratade ju om cachning i form av vi cachar. Vi hade de här cache-serverna och sådana här saker. Det finns också en typ av cachning inbyggt i HTTP-protokollet. Där vi kan tala om hur olika resurser, hur länge de på något sätt ska cachas. Och då pratar man oftast om, till exempel i webbläsaren så har man ju en cache. Och den styrs oftast av hur de här HTTP-headerserna ser ut på olika resurser. Har ni laddat ner en bild så har den en cache-header som talar om att den här kan du spara ganska länge. För det är liksom en statisk resurs som kanske inte kommer förändras så ofta. Medan andra resurser kanske har en, vad man då kallar en kortare cache-tid och sparas inte lika länge. Och det där är definierat i HTTP-protokollet. Servern sätter olika headers för olika typer av resurser som webbläsaren kan hantera ut efter det. Ibland kan det ju vara jobbigt att cacha saker på webbläsaren för man tror att man ändrar någonting och sen så slår det inte igenom och sådana saker. Och ofta så är det ju då att de här HTTP-headerserna på just de här resurserna är satta på olika sätt. Och här finns det lite olika header som man kommer se. Det finns en header som heter expires som egentligen är en, den är väl med i HTTP 1.0 tror jag. Den första i alla fall. Den headern sätter man till ett så kallat HTTP date. Ett datum liksom när den här resursen tar slut. Och det där är inte alltid det smartaste. För ibland är inte klient och server synkade med klockor och liksom det kan bli lite tokigt utifrån det där. Ni ser att här ser vi ett exempel på hur den skulle kunna se ut. Den är på den där formatet. Så i och med HTTP 1.1 så började man titta på en annan header som kallas cache control. Som ger lite mer möjligheter. Man kan tala om hur många sekunder resursen ska caches egentligen. Så när klienten tar emot den så kan den liksom själv hålla reda på hur länge resursen ska caches. Man kan tala om det ska caches publikt eller privat. Och vad det egentligen betyder är att privat, då är det bara tillåtet egentligen för webbläsaren att cache det här. Publikt så kan det vara på olika typer av webbproxys och sådana saker som man passerar genom vägen där man har en typ av cache som man kan samla på. Så i det här fallet hittar man en sån här header så talar den om att ja, men den här resursen kan caches publikt och i sådär många sekunder. Hittar man en sån här så betyder det att den här resursen inte ska caches överhuvudtaget. Det är kanske någon typ av resurs som man hela tiden vill fråga efter. E-tag är ett sätt att egentligen använda en header och efterfråga om okej, cachningstiden har gått ut. Men man kan ju göra en förfrågan till servern och se om den har ändrats på något sätt. Jag har ett litet exempel. Vi kan kolla på det där så blir det kanske lite lättare. Här är ett exempel på hur en sån här expire header skulle kunna använda. Vi har klienter här ute som gör någon slags förfrågan på någonting. Kommer in till om det är webbläsarkachen eller om det är någon maskin som är mellan klienten och webbservern som har någon typ av cachning. Det vet vi inte riktigt, men det är någon typ av cache i alla fall. Den gör en första förfrågan på någon resurs och ser att den där finns ju inte i cachen. Så den går hela vägen bort till webbservern som vi har här borta med sin get. Resursen skickas tillbaka med två stycken header, en expire och någonting som heter last modified.
Expires talar om när resursen då, hur länge det är tänkt att den ska cachas. Och last modify talar om när den senast egentligen ändrades eller uppdaterades. Den där går in, går via cachen och läggs egentligen här. Och vägen tillbaka till klienten. Kommer nästa, eller vi gör en förfrågan till. Cachen kollar av, ja men den här resursen den har ju faktiskt inte gått ut än. Så den är cachad och istället för att behöva då ta hela vägen bort till servern så kan vi skicka tillbaka den till klienten direkt från cachen. Kanske som sagt att den ligger direkt redan i webbläsaren så vi behöver inte ens utanför vår egen maskin. Men sen så kommer vi i ett läge när den här expire har gått ut. Och då hamnar man i ett när man kallar att den här cachen är stale eller den liksom är inte fräsch längre. Den gäller inte längre. Och då kan man faktiskt använda den här datumet vi fick i last modify och ställa en fråga till servern. Om den har ändrats sedan det här datumet så skickar du tillbaka den. Annars så kommer servern kanske bara skicka tillbaka en 304 och slipper skicka om hela resursen utan den får tillbaka bara headen på det viset. Skulle den nu ha uppdaterats så får vi en 200 okej och den nya resursen som cachen återigen då kan spara och följa det här skedet. Och det här var ju expires, inte jättebra med de här olika datumarna och så ofta så brukar man väl kanske se att man använder cache control istället som talar om då på liknande sätt. Fast man har en max age då som är ett antal sekunder, 120 sekunder i det här fallet. Och istället för den där if modify since så har servern räknat ut någon typ av liten tagg eller någon liten hash av något slag. Som är kanske lite enklare att hålla reda på när man väl gör förfrågan om förändringarna skett. Skulle resurserna uppdateras på servern så kommer den där hashen inte stämma överens och då skickas en ny resurs ut. Vilket är lite enklare att ta hand om. If non match använder man för att skicka den så itag och if non match går hand i hand där. Så det där har vi också då inbyggt i HTTP-protokollet och det kan vara en ganska vettig sak att som sagt även de här delarna i många fall är kanske förinstallerade i en del servrar. Men det kan vara ganska vettigt att göra en undersökning på sina resurser, hur mycket cachningstid de har. Bilder, statiska resurser lär vi väl behöva en ganska lång cachningstid på för att vi vill liksom behålla dem men medans andra resurser vill vi inte cache överhuvudtaget. Och ibland kan ju det där ställa till problem om inställningarna inte är den rätta. Och kan vara vettigt att känna till då när man utvecklar sina serverapplikationer också. Nog om headersna. Det är som sagt lite information som kan vara bra att och veta när man börjar utveckla webbapplikationer. Men jag var ju inne lite på det där att vi har ju någon ny standard på gång vad det gäller HTTP. Och det finns en anledning till att den kommer. Och anledningen är egentligen till att HTTP är egentligen inte gjort för att använda. Jag sa ju att det fanns det här TCP-protokollet som man använde som transport och så. Men HTTP är egentligen inte riktigt slimmat för att använda tillsammans med det här. För egentligen vad som sker varje gång du gör någon typ av request. Vi börjar där, någon klient gör en request mot en webbserver. Så det första som sker är egentligen en så kallad TCP-handskakning. Vilket egentligen går i tre stycken steg. Klienten skickar först en syn, sen kommer en synack tillbaka och sen kommer en ack. Så det skickas liksom information fram och tillbaka där lite. När väl uppkopplingen är gjord, då kan vi börja skicka vårt HTTP-request egentligen. Vi får något respons. Vi skulle kunna skicka två stycken HTTP-request på en gång. Men säg att den där skulle vilja skicka tillbaka en fil som är 1 megabyte och den där skulle vilja skicka tillbaka en fil som är 1k. Så måste filen som är 1 megabyte först processas och skickas ut innan vi kan skicka den mindre filen, vilket gör att vi får en liten klogg i hela requesten. Och grejen är att den här handskakningen,
Vi gör ju ett antal mängder med olika request när vi laddar ner en sida. Den där handskakningen tar en massa tid egentligen, vilket då inte är riktigt optimalt. Vi måste göra den innan vi gör våra request, och visst, vi kan väl skicka några HTTP request efter varje handskakning, men det är oftast inte optimalt. Så webbläsarna kom på att ja, men okej, jag ska hämta hem en sida. Jag öppnar upp 8 stycken olika TCP-uppkopplingar. Jag har 8 stycken såna här handskakningar och börjar skicka saker och ting fram och tillbaka och för att få ner saker och ting. Och det är inte riktigt optimalt för den här request response delen. TCP är mer tänkt liksom att vi gör en handskakning och sen har vi massa trafik som går under längre tid fram och tillbaka. Request response, så skickar vi och stänger ner uppkopplingar hela tiden. Men det funkar ju ändå ganska bra, tycker man. Här kan man ju börja misstänka liksom, okej, det här är en förfrågan till en dagstidning någonstans. 758 request. En webbläsare får max öppna 8 request, tror jag det är. Visst, det går väl att skicka några parallellt då, som sagt. Men ni ser att det blir en väldig massa request som måste göras. Det är en jädra massa bilder, en jädra massa annonser och gud vad det kan vara. Vilket gör att det är inte riktigt optimalt med att göra de här TCP-handskakningarna för det här. Men det gör väl inget. Varför behöver vi det här? Det är väl egentligen bara att köpa snabbare bredband. Alla sitter väl med fiber snart, så då kan vi ändå trycka igenom så pass mycket som vi behöver. Och det kan man ju tro naturligtvis, men när man har gjort lite undersökningar på det här, så har man ganska snabbt sett att visst, sitter du på en megabit per sekund och går över till 2, då går du från lite drygt 3 sekunder till knappt 2 sekunder, va? Och den fortsätter ner så här. Men när vi hamnar någonstans här på 5-6, då gör det ingen skillnad längre. Ju snabbare bredband vi får, det går inte så mycket snabbare för det. Vilket gör att man drar slutsatsen att det är den här, vad vi då kallar egentligen, ja, det vi kallar egentligen latency, alltså uppkopplingsdelen. Det är de som tar massa tid av det här. Så det kommer inte hjälpa hur snabbt bredband vi får i framtiden överhuvudtaget, utan begränsningen ligger i HTTPs funktionalitet för att hantera det där. Och det har helt enkelt gjort att man har börjat ta tag i det här och jobbat fram en ny specifikation som ska lösa det där. Det började egentligen med Google, som arbetade fram en specifikation som man kallar för Speedy. Det där arbetet har väl pågått ganska länge, men till slut så slog man sig tillsammans med det man kallar Internet Engineering Task Force. Som egentligen är då en organisation med mängder av olika företag som ger förslag på standarder som ska gälla för internet egentligen. Och där har Speedy-arbetet ingått då, och man jobbar vidare för att ta fram den här specifikationen HTTP2. Och det har man gjort. 14 maj 2015 så kom det vad man då kallar en proposed standard, som egentligen i mångt och mycket revolutionerar sättet som HTTP arbetar under huven för att kunna öka på prestandan på det här. Faktum är att det är i dagsläget så stödjer de flesta browser det. De flesta sådana här webbservrar. Surfar du in på Facebook eller Twitter eller vad det kan vara, så kör du via HTTP, kan jag nästan garantera. Eller HTTP2. Så man har ändå kommit ganska långt utan att vi egentligen behöver fundera så mycket på det. Och det man egentligen har gjort, dels så har man någonting som kallas för multiplexing, att man försöker bara ha en TCP connection, och på något sätt så kan man skicka dataströmmar över den, egentligen som det är tänkt med att använda det här transportprotokollet.
Och då kan vi hantera mängder av olika requests och vi kan skicka dem i olika ordning och intelligensen finns där och kopplar ihop det, vilket är egentligen den stora delen. Det finns också någonting inbyggt som heter server push, inte att förväxla med WebSockets, men man gör en request på en index.html och servern kan faktiskt identifiera att den här har inlänkningar till olika typer av style sheets och sådana saker och faktiskt skjuta ut dem i förväg utan att man behöver göra någon extra request på dem då. Man kan komprimera HTTP-headers. Ni har ju insett här nu när man tittar på de här headersarna som skickar fram och tillbaka. User agent till exempel, den lär ju inte förändras genom alla requests man skickar, utan då har man en möjlighet att komprimera de här headersarna så man slipper skicka onödig information flera gånger. Det finns lite andra saker. Jag kommer lägga upp en video med en som förklarar det här bättre än vad jag gör. Som har varit med i utvecklandet av det här. Grigorik. Där han egentligen går igenom de nya delarna som gäller för det här. Och faktum är att det är ganska revolutionerande egentligen. Den omgörningen man har gjort av det här protokollet. Och då blir man ju jättenervös att allt jag har stått och pratat om det gäller inte längre. Och så är det ju inte riktigt. Utan det här metoder och headers och så som vi ser det som webbutvecklare. Det kommer fortsätta vara så. Det är bakåtkompatibelt utan problem. Det enda vi kan fundera över är. Vi gjorde ju till exempel i klientbaserad. Så utvecklade man ju i flera olika JS-filer. Och i slutändan så byggde vi ihop dem till en och samma, va? För att dels få ihop allting och kunna använda moduler på det här viset. Men även för att vi bara behöver göra en request på en fil. Det där är egentligen inte nödvändigt längre, för det här med request. Det blir inte så straffande som det har varit tidigt. Utan det är oftast bättre då att ha det uppdelat i flera mindre. För om du jobbar med cachning så är det ju lite jobbigt att vi slår ihop alla till en och samma fil. Sen kommer vi på att det var en liten rad där i den lilla vi behöver ändra. Vilket gör att vi måste bygga om den där och skicka ut och cacha om hela den stora filen. I det här fallet så är det ju bättre att bara göra den ändringen och cacha de små filerna i sig. Så att vi slipper liksom slå ihop alla filer på det här viset. Så det är egentligen det enda, att det som förut var ett sätt att optimera har kanske nästan blivit ett anti-pattern i det nya. Och det är egentligen det enda som jag har hittat som kommer kanske påverka vårt sätt som webbutvecklare att tänka. Är det väl viktigt att känna till HTTP2 i alla fall, hur som helst, att servrar man kör har stöd för det och sådana saker. Vad har vi kvar? 2 minuter. Ja, vi ska visa lite. Ja, nu har jag ju stått här och tjabblat mycket teori och sådana här saker. Och det här kommer vi ju återanvända när vi börjar utveckla webbapplikationer. Se till att man har komprimering på sina resurser. Hantera cachning och sådana här saker. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle visa en liten första applikation kring det här som vi kallar Express. Tittade vi på förra applikationen, ska vi göra det, så hade vi ju, här skapade vi ju som en liten egen webbserver med de här modulerna, eller core-modulen som fanns. Vad jag nu ska använda är att använda någonting som heter Express, som är ExpressJS heter det, som är en liten modul som egentligen är gjord för att hantera och bygga webbapplikationer. Och det här tänkte jag fördjupa mig ganska mycket med i nästa föreläsningar och visa lite de olika delarna, hur vi egentligen hanterar sådana här saker som att komprimera våra resurser och tänker på sådana här saker, säkerhet och hur vi hanterar de olika requesten. Men jag har i alla fall börjat lite här. Vi kommer nog dra över en liten stund här, tror jag. Eller vad fan, vi gör så här. Som ett matprogram. Oj, fix så färdigt.
så slipper jag stå och skriva fel och massa grejer. Här är en enkel Express-applikation. Vi kan väl börja med package, bara och se vad det är egentligen jag har här. Package pratade vi om tidigare. Här har jag mina olika resurser eller moduler och vi ser att den heter Express. Vi har kört en npm install Express och med save och fått in den där. Express försöker hålla sig minimalistisk. Tänka på den här filosofin lite att vi håller små moduler och sen så bygger vi på med ytterligare moduler, va. Så jag har också en modul som heter Body Parser som egentligen när en klient skickar data så kan den liksom, vad man säger då, parsa eller ta hand om den här datan och presentera den i applikationen. Jag har ett litet formulär här så det här kommer som formulärdata då som jag vill kunna hantera. Och då har jag modulen Body Parser. Skulle man skicka in JSON till exempel så kan man använda den också. Sen har jag någonting som kallas för Express Handlebars. Vad det är egentligen ett sätt att skriva vyer eller templates som vi ska titta lite på också i det här Express. Så jag har gjort en npm install här och jag har ju mina node modules såklart. Vi går tillbaka till själva huvuddelen. Här ser vi ju, jag gör require på de här olika delarna och sparar. Ja, det var inte så snyggt. Där har vi de tre och jag kickar, eller jag hämtar egentligen en typ av Express-instans kan vi väl kalla det här då, genom att anropa Express på det här viset. Sen så använder jag den här modulen för att egentligen konfigurera upp olika saker. Jag vill läsa in den här body parsen och ja, vi kommer gå igenom det här lite mer, men vad den där talar om är att den ska kunna hantera formulärdata som kommer helt enkelt och parsa den. Så jag får tala om för Express instansen att jag ska kunna använda den här body parsen på något vis. Jag talar om för den att vi ska ha någon typ av template motor och jag väljer då att köra någonting som heter handlebars. Det finns andra typer av sådana här motorer. Jade kanske någon har hört talas om. Är en sådan här också. Jag vet inte, jag vågar inte köra den nu. Så jag läser in den och säger att jag använder den som ett sätt att egentligen rendera ut HTML-sidor i ett senare fall. Så jag har grundmodulen och jag laddar in lite olika saker. Det första jag gör är att tala om att jag vill ha en katalog där jag kan lägga statiska resurser. Statiska HTML-sidor eller vad det kan vara. Så här har jag en katalog som heter public. Och där har jag en vanlig index.html. Så, då ska vi se. Express, hello, så det heter den. Jag startar den där. Så anropar jag den där så såg ni att okej, nu körde jag till roten, va, och jag hade en fil som heter index.html vilket brukar vara ett default namn på liksom, om man inte anger något filnamn så kommer man hamna i den. Och ni såg att den renderade ju egentligen ut den här HTML sidan jag hade. Så där har jag ett möjlighet då att spara och köra statiska resurser. Men sen så ser ni också att jag har någonting här. app.get/hello och någon typ av funktion där som gör någonting. Vad det där är att man definierar olika vad man kan kalla routes eller URL-mappningar. Så när vi på något sätt anropar /hello så kommer vi hamna i den här funktionen och göra någonting. Likadant, jag lyssnar på, kommer det en post på urlen /say så kommer jag hamna här. Och tittar man på det här första då, okej, skickar vi en get till /hello så kommer den göra någonting. Den kommer köra res
som egentligen står för response. Vi ser att vi får med två stycken parametrar. Dels en request där vi kan läsa ut olika typer av data som kommer från klienten och göra olika val beroende från det. Och vi kan ta och bygga på ett response som egentligen i slutändan åker ut till klienten då. Så i det här responset då så renderar jag upp någonting som heter hello. Och var kommer det ifrån då? Jo, det är egentligen den defaulta mappen när jag använder handlebars här. Den kommer leta efter olika typer av vyer i en mapp som heter views. Och här ser vi att jag har någonting som heter hello.handlebar. Så skriver jag bara hello så kommer den gå in i views och leta efter en fil som heter hello handlebars. Och tittar vi i den här så ser vi det är någon slags HTML-kod, någon rubrik där i alla fall. Så vi måste ju testa och se om vi får upp. Vi kände igen rubriken och det var något slags formulär där va. Men det var ju bara rubrik. Här var ju en massa annan jädra HTML jag har fått med på det här viset också. Det var ju egentligen om vi bara tittade i den där viewn så var det ju bara H1-taggen och formulären. Då är det så smidigt att det här Express kan ha någonting som kallas för en layout. Och default så ligger den i layouts. Och tittar vi på när jag läste in den så säger jag vill ha en default layout som heter main. Och det kommer egentligen vara den här filen. Och här ser ni, här är egentligen hela faderullan va, hela HTML-dokumentet. Och man har en jädra massa måsvingar och någonting som heter body. Och det där talar om egentligen att den här vyn, hello, den som kom in där som hade H1-taggan och formuläret. Den kommer liksom skjutas in här i bodyn. Så jag kan ha som en main layout där jag liksom definierar saker och ting. Men de olika layouterna kan jag sen, eller de olika vyerna kan jag sen definiera på olika sätt. Så när jag kört den här formulären, postat den, så ser vi att ja, men jag kommer skicka en metod post till URL:en sig. Och av en händelse så är det ju, jag lyssnar på någonting som heter post som lyssnar på URL:en sig. Jag får in ett request och genom lite magic så kan jag plocka ut bodyn på den och punkt sig. Som, nu ska vi se, egentligen är kopplat mot namnet på den här inputen va. Så det användaren skriver i den här inputen kommer jag kunna plocka ut via requesten här. Och här ser ni, här kör jag en render på någon handlebar som heter say och jag skickar med egentligen den här datan då. Egentligen det som användaren har skrivit in i formuläret. Bygger jag ihop ett litet JavaScript-objekt. Ger nyckeln data till. Plockar ut informationen där. Och skickar in till den här vyn. Och tittar vi i den här så står det. Nu åker jag inte starta om servern. Men så borde det ju stått. Den presenterar egentligen. Och vad är det den presenterar? Jo. Det är det här dataobjektet som jag egentligen har skickat in där. Vilket kommer vara texten förhoppningsvis som vi skriver i det här. Så ett jättesnabbt exempel. Alltså det här kommer vi ju lägga kruten på med nu. Gå igenom det här ramverket. Titta på de här olika delarna. Kring det här. Det här är bara, nu pratar vi inte om hur vi strukturerar upp applikationen. Det är ett väldigt enkelt exempel. Hur vi lägger olika inställningar och sånt där. Men jag ville bara att ni skulle få med er lite och börja ha någonting och kanske titta på kring det här Express. Och se lite hur tanken är vi går vidare i kursen så att säga. Och bygger de här typerna av applikationer. Och ni ser, vi hade ju requestet fick vi in. Och responset skickar vi till ut. Och egentligen allt det vi har pratat om idag då med headers och sådana här saker kan vi läsa av i de här olika grejerna vi får in och göra olika saker utifrån det. Så, sorry jag drog över
Så är det. Vi tar det så. Tack så mycket.